Med Alkerud. Lite kortare uppehåll än sommaruppehållet. Men likväl uppehåll. Hur känns det att ha match igen? Jo, det känns väldigt bra att komma igång igen. Vi fick ju en match mot Kristianstad och så 2 veckor break nu då för att derbyt flyttades. Så att, det känns skönt nu att köra igång igen. Ja, och det är Kopparberg Göteborg som gäller på söndag. Ett lag som är väldigt bra måste man säga i år. Ja, väldigt bra. De har överraskat helt klart. De har ett bra lag också och vi förlorade 2-0 hemma. Nu är det borta då. Kommer bli tufft, men känns som en det skulle vara bra med en 3 poäng här nu. Det har blivit kanske lite för många oavgjorda i år. Ja, jag känner det också. Man skulle vilja ha den här 3 poängen för att veta att vi kan vinna matcher och alla tjejer gör ett bra jobb där ute, men det har inte räckt ända fram helt enkelt. Så att, men nu känns det som att vi har fått ihop det här lite mer, vi har fått tid på oss att träna och det skulle vara skönt med 3 poäng. Din egen form, du fick ju spela lite skadad får man säga. Nu har du fått reparera dig själv lite. Ja, nej, det är klart att jag inte är nöjd med vårsäsongen som var. Jag vill ju producera framåt oavsett om det är mål eller assist eller så. Jag är ju en offensiv spelare liksom, så att, det är klart att jag inte är nöjd. Men det har varit nu och nu är jag frisk. Så att, jag hoppas på att hösten blir positiv både för laget och för min egen del. Men träningarna nu, jag som ser rätt många träningar, jag ser ju att kvaliteten har höjts nu med flera spelare tillgängliga. Jo, alltså väldigt. Det har kommit dessutom många, många spelare med kvaliteter. Snabbhet framåt och mycket tekniska spelare. Så att det har fått upp nivån på träning och i matcher helt klart. Det ska bli kul att se dem. Lycka till nu på söndag. Vi ser fram emot den tuffa drabbningen. Tack så mycket. Fanny, match på söndag. Hur kul ska det bli? Det ska bli riktigt kul. Nu när vi haft en ledig helg också så är man extra taggad på match igen. Det verkar som att de gick en riktigt tuff match här i helgen. Men det är ett bra lag. Ja, Göteborg är ett riktigt bra lag. De vände ju Piteå mot dem från 3-1 till 4-3. Så de är nog ganska revanschsugna. Men vi är redo för att ta 3 poäng. Vad är det svåraste med att möta ett lag som Göteborg? Men för det första så har de ju flyt nu. Och då blir de ju ett svårslaget lag bara därför. Sen är det många bra tekniska, snabba spelare. Så de har fått till det riktigt bra i år. Vad är det som gör oss bra nu då? Även vi har ju fått väldigt mycket energi nu av flera nya spelare som har kommit. Och vi har ju haft ett bra lag, men vi har varit väldigt skadebenägna och få. Liksom. Så vi har väl inte fått riktigt den kvaliteten på träningarna som vi har önskat. Så nu är det riktigt kul att ha fått in lite tillskott här. Så nu kan vi köra på riktigt ordentligt. Det blir ju lite tuffare på träningarna och lite mer matchlikt. Liksom. Det måste man få med sig till planen. Ja, det blir ju en större konkurrenssituation framför allt. Och sen köra på. Liksom. Vi har ju varit några träningar där vi har varit 5 personer och nu är vi 20. Så det är ju ganska stor skillnad vad man kan göra på planen också. Tack så mycket och lycka till på söndag. Tack så mycket.